Tjena, tjena, det var Koppar där. Och idag ska vi vara krigssimulatorsnisse. Vi ska spela Totally Accurate Battle Simulator av Landfall. Och för er som inte har sett det här spelet förut, det har varit ganska populärt att ta på YouTube, men jag har inte riktigt satt mig in i att spela det. Det är ganska många som spelade det för väldigt länge sedan. Men på något vänster har jag lyckats få tag i det här spelet nu. Jag har inte riktigt letat efter det förut, nej det har jag inte. Och då kanske ni ställer er frågan. Det första ni ser här är en bunt människor som står här på rad, eller människor, jag vet inte ens om man kan kalla det för människor. Några konstiga kreaturer med skitfula ögon. Ja, så där är spa går ut på att vi ska döda de där gubbarna. Och då kommer vi till fullfrågan efter dem. Hur dödar vi dem? Vi klickar inte bara på dem. Vi måste bygga upp en egen armé. En armé av vikingar, korsfarare, Greklandsnissar, asiater, en Napoleons armé och Donald Trump. I varje runda så har man en viss mängd pengar. Jag tror den här höjer sig efter hur många banor man klarar. Men i den här banan så har vi 500 kronor. Så vi ska alltså bygga en armé för 500 kronor. Som den nordiska krigaren jag är, så tänker jag köra på vikingar. Vi har yxvikingar, spjutkastare, viking och headbutter. Headbutter? Jaha, nu jävlar ska vi knocka de jävlarna. Spränger rätt på dem, så kan vi ta en sån här yxviking också för att gå bakom. Men vad fan, vi har 150 spänn kvar. Ah, lite snabb matematik så vet jag. 70 plus 70 blir 140. Så vi kan ha två stycken yxkastare också. Okej, ska man titta runt så här, värsta dramatiska så här, och kolla, de springer och bara knockar dem allihopa. Jävlar vad dramatisk knockning. Och ska man köra slow motion så här, oh. Vem vinner och vem försvinner? Där kommer ett spjut rätt i stjärten på honom. Och bara tjaboja. Oh, där kommer han flygande. Snack man bara stage dive. Han knockar, han är helt vild här. Och han är jättestor, han med yxan, men ja. Okej, vad tror vi? Tror vi de blå eller de röda vinner? Det återstår att se. Yxmördaren, oh jävlar. Han är jävel på att kasta sig. Väldigt YOLO. Och de där bara står och snärtar hans rumpa. Kommer han dö? Och vem vill... alltså han. Han är helt galen. Han är kvar sist. Och nu kommer spjutet och så bara... Nähä, total miss. Men varför bär du på spjutet? Du är en yxmästare, ingen spjutnisse. Ja, vi vann. Samma typ av gubbar, bara att de är placerade lite annorlunda. Och varför håller oss fast för vikingar? Varför kan vi inte typ bara ta något helt sjukt? Typ vad fan är det? Chicken man? Nej, det är lätt. Inget bra. Napoleon, han var ju en galning på det där med artilleri och grejer. Vad fan är det här? Barrel roller. Och så kan vi ha två pilbågsskyttar som får stå här bak. Kan ta två sköldbärare som springer framför. Nej, vi hade bara råd med en. Jag vet inte varför jag lägger ner som energi på vad jag ska fara med. För det ska ju liksom bara typ gå fort. Okej, vi tar två vikingar som får stå där. Nu ska vi se på den här fina fighten. Om det är barrel roller, sen har jag ingen aning om vad de gör för någonting. Hoppas de inte exploderar. Då är det typ kört. Wow, det gjorde de! Damn! Det är fucking blow up och döda mina egna. Nu är det dramatiskt. Ser ni var det brinner och min krigsherre här bara står med sitt svärd och dör. Dör så dramatiskt. Alla dör. Öj, pilbågsskyttar, kan ni typ ta och träffa de här grabbarna nu? De måste typ dö. Ganska fort. Ganska kvickt. De brinner upp. Jag är nog världens bästa krigsherre. Jävlar att de har svärd. Asien, här ska vi ju bygga en kufu-armé. Vi sätter ut massa ninjor här. Bara. Brr. Vi tar någonting annat sjukt där. Vi tar den här boxaren. Vi tar två stycken boxare. Ta tre boxare. Ta fyra boxare. Okej, det här kommer bli skitbra. Nu kör vi. Kolla nu när de här kommer äga ut de här killarna. Bara för att de har skuld så är de inte odödliga. Okej, nu ska vi se. Kasta en kaststjärna överallt där. Och jävlar, nu är det fight. Vi kör lite slow-mo här. Kolla. Bara, jag står här. Alltså, typ mer som heter Ray Parton. Kastade han kaststjärnan på sin polare. Nu sätter han den. Åh, rakt i bollarna. Åh, alla ligger i en hög här. Vilken söt hög. Alla bara dör. Hur går det för dem är borta egentligen? Håller ni på med? Ni står här och bara dansar. Och kastar kaststjärnor. Åh, det är så man vinner som samurai, va? Man lägger sig i en hög och åh, jävlar. Kanonerna. Vi gör vi sådär. Och så behöver vi 300. Vi kan ställa en sån i mitten som får typ samurai får springa fram. Så kan vi ta en sån här taekwondo som får springa här borta. Han får springa fram där borta ifrån och bara kolla på han. Kolla på han. Han bara det är inte bra. Och jävlar vad det smäller. Kan inte en kanon typ träffa rätt på. Åh, rakt i klungan. Och där kommer taekwondo och bara dog han. Antar då. Okej, det här kan gå. Det kan gå. Det är inte kört än. Men det börjar bli kört. Oho, vilken fullträff av dig du. Du får löneförhöjning. Du får 30 kronor istället för 10 kronor. Löneförhöjning till dig. Det är Lasse. Du gjorde ett bra jobb. Jag vet inte vad man uttalar om det. Vi tar en massa sådana. Så nu har vi ju den där också. Så nu vill jag ha någonting som rör sig fram snabbt. Om vi kanske tar några barrel rolls.
Så har vi 40 kronor kvar. Vad kan vi ta för det? Vi tar lite tjuv som springer i mitten. Han får vara min självmordsbonde. Han springer, han bara, titta på min kniv, jag har en kniv. Och jävlar vad folk då, oh, wow, wow. Jag gjorde kaos utav det här. Men det är ju så att det finns bara... Okej. Okay. Nu går gärna fort här. Då tar vi en kanon och ställer där. Och sen behöver vi... jag vet att vi behöver en jävla massa farmare. Det vet jag. För det här kommer bli grymt. Nu kör vi. Let's do this. Nu ska ni få se på High Chaparral. Alla de där dör. Som sagt, det var välplanerat. Och Barry Rollen bara springer där. Och de där dör utav elden där. Alltså, ni ser ju vilka skills jag har på det här med att bygga upp arméer. Och kolla kanonen nu. Kolla, oh! Nej. Vad fan var det där då? Han är aimbot. Här ska vi se om han är räddaren i dagen. Nu kommer det. Såg ni den Matrix Dodgen? Nu är det spännande. Tror ni att Cactus Steven här lyckas ta sig fram? Kommer Cactus Steven lyckas ta sig fram eller kommer han dö? Och nu kommer den! Och ska vi se, kan han dodge den? Det gör han! Jävlar, okej, vi snabbspolar lite, det här kommer ta för lång tid annars. Kolla vad han springer! Jävlar, du kommer rädda upp och rakt i pannan. Och det är värt kört för Cactus Steven! Låt. Jag trodde jag kunde lita mer på dig. Det är fint. Okej. Okay. Såg ni det att han sköt sin kompis i huvudet? Han får sparken. Han får brutalt med sparken. Jaha, det gick ju nästan bra. Hade den där kapatulten träffat i början, då hade vi vunnit det här. Nu gör vi så här. Nu gör vi så här. Kolla nu. Total träff. Fy fan, vad snyggt. Men du, vad gör du? Kommer jag träffa där? Nästan bra. Det börjar likna någonting. Och de där är körda. Nu vet jag. Nu ska jag lägga tillit till den man som har skapat mest kaos i rubrikerna i tidningarna just nu. Vi ska använda dig, Donald Trump. Låt oss se vad det går för. Kolla nu. Jag vet inte vart han fick de där M16 ifrån. Men ja, det blir skitbra. Kolla nu kommer han få en kanonkula på sig. Han, vad fan, överlever han? Wow, det var en hård kille. Vad fan? Det är rena Matrixen. What the fuck? Varför har de gjort Donald Trump upp? Han dör ju inte. Hallå? Du, Trump. Du har fått massa kanonkulor på dig, men du typ vägrar dö. Okej, nu ska vi se. Är det Trump den man tror att han... han fick en rätt i skallen där och där dog han. Trump, jag är besviken på dig. Okej, det där var det mest sjuka jag någonsin har sett i hela mitt liv. Vi kan ta häst och vagn. Det där är ingen häst för det första. Det där är en fucking ren. Okej? Just to be clear. Det där är ingen häst. Och de där kör ju YOLO. Vad i helvete? Okej, det där gick ju nästan bra. Kom igen nu, yxmästare, nissar. Ni ska gå på dem bak. Skit i de där som springer runt där med knivar. De är helt ofarliga egentligen. Ni ska gå på dem som står där bak, katapulterna. Det är de som är från farliga killarna. Det är de ni ska akta er för. Kan ni få låta han gå fram i alla fall? Är han en chans? Nej, tydligen inte. Vad händer med min häst och vagn där då? Lever han? Han levde i alla fall. Alltså det roliga är att jag låter som att jag exakt vet vad jag håller på med, men det gör jag inte. Jag har fan ingen aning om vad jag håller på med. Jag vill ha en kanon. Kanon, det har vi inte råd med. Vi tar en battle roller, han får springa där. Nu kör vi, kom igen nu. Låt mig se en vinst. Eller något. Kaststjärnor mängd, jävlar vad han kastar kaststjärnor den där. Och där smalden. Kom igen nu samurajer, jag vet att ni kan det här. Det är bara ni kvar. Vilken dodge. Nu springer de mot dem, Nu, kom igen ninja mästare. Kan du träffa honom i alla fall? Hallå, du är helt jävla värdelös. Vet du hur dålig du är? Du är kass. Vänta, lever ninja mästaren? Vem är det som lever? Ja, där har vi honom. Okej, han dog. Det här är en ren YOLO faktiskt. Vi tar två stycken sådana, för de kastade fort. Och så tar vi en samurai i mitten. Det här kommer gå. Kommer gå som smör. Eller som ost, eller skinka. Eller, ja, det beror på helt vad du önskar att ha på mackan. Jag vet inte vad du tycker om.
här har vi årets plan, det här kommer funka. Det är 50 miljoner stycken headbutter som får springa och knocka dem. Och så har vi en barrel roller där som typ ramlar av sin tunna. Så punnan ligger där och exploderar. Och det är en katapult där. Och det här lovar jag att det kommer gå så bra. Kolla, nu kommer katapulten där och total missar. För de fattar ju ingenting, de som kör katapulterna. Men det gör ingenting, det gör ingenting. För mina headbutter här kan inte heller göra någonting bra. Eller vänta, du, det här känns faktiskt positivt på något sätt. Ja, utom den där då. Han träffar, okej, okay, det är en kille kvar. Okej, okay, nu har jag, nu, ja. Ja! Fy fan vad bra. Okej, okay, vi kör den här, där får det bli den allra sista innan vi avslutar för idag. För jag har faktiskt en plan för hur det här ska gå till. Vi tar en kanon där, vi skjuter ut de där killarna. Och sen så tar vi en, två stycken barrel roll som får rulla över dem där. Vi tar, sen får vi ta några muskötter som skjuter tillbaka på dem där. Så det här kommer gå så bra. Nu kör vi där, nu kör vi. Kolla på de där beskyldarna. De total missades tydligen. Varför böjde de sig ner först de gjorde? Träffa dem då? Är du typ kass eller? Så, tack. Nu, det var det där jag var ute efter. Okej, och nu ska vi se här. Och där smäller de om. Åh, jävlar vilka explosioner vi har. Jag tror faktiskt på det här. Och där då skjuter vi honom också. Så skjuter vi då. Kom igen, tack så mycket kanonen. Du får ingen löneförhöjning för du kan fan inte skjuta. Hur går det för er då? Mina älskade muskutter. Hej, du, vart ska du någonstans? Du vill inte vara med dina kompisar. Ja, du vet att det går bättre om du har vapnet framför honom och inte baxen. Okej, det där gick ju åt helvete. Kolla, de bara springer här. Värsta smidiga killarna. Och så springer de där. Och skitbra, och så springer de där. Och så... Det är fint, just det. Man kunde inte köra mot 50 stycken barrels. Det går inte. Det är liksom, alla dör ju då. Du suger. Du får sparken. Du får sparken. Förstår du det? Du får sparken och du kan inte ens ladda om. Så du bara... Pff, fuck you. Nej, typ. Han bara bugger ihop. Och nu har vi bara en kanon kvar. Om vi tar en sån samurajmästare då. De har ju i helvetes på att fightas. Jag har... Och samurajen bara kastar sig. Och där smalde. Och nu kommer alla dö. Kan inte ni bara springa in i elden där? Ja, lite mer åt sidan. Aha, skit it. Och där förstörde min kanon, eller? Nej. Det tror jag faktiskt mer på. Fast jag tror så jävla mycket, för nu brinner ju alla upp. Hmm. Bara massa muskötter så här. Sådär. Det där kommer göra sin grej. Tror vi på det här? Nej, det gör vi inte. Men sist jag vann... Så trodde jag inte heller på det att jag skulle klara av det här. Så vi tar de muskutter som står och skjuter på dem. Kolla, det går ju bra som helst. Alltså, det här är ju the thing. Ser ni inte? Om de kunde träffa. Alltså, de här killarna är ju så outbildade. Så det är ju läskigt. Det är ju så läskigt. Hur outbildad? Alltså, det är ungefär som att man skulle ta en outbildad kirurg som ska skära i någon. Hur smart är det? Jävligt smart tydligen, för jag vann den där. Trodde jag, för det var fan håller han på med. Han rider på sin svärd. Han var, no one can touch me, I'm on my sword. Asså, what the fuck. Så snart ser vi ett stort kula kommer där. Han var dodger dem, look at that butt. Kan inte, det här, tack. Tack så mycket, tack så mycket. Duktiga killar. Det där var faktiskt allt för den här videon. Hoppas ni gillar vad ni såg i tabs. Om ni vill se mer så får jag absolut inte glömma en kommentar nedanför. Och ge en fet tummen upp så vi faktiskt ses i nästa video. Men tills dess får ni så sjukt jävla bra. Så hörs vi. Tack och hej. Live or stay. Oh yeah.